Hej allihopa! Idag tänkte jag visa hur man gör de här naglarna. Den fokuserar inte riktigt. Sådär. Och sådana här. Så ja. Jag tycker att vi sätter igång. Här har vi de färdiga naglarna då. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Så syns vi i andra videos. Hej då!